Google, spela My Daily Commute. Absolut. Spela Daily Commute på Spotify. Välkommen till din Daily Commute. En blandning av nyheter och musik skapad för dig. Tack så mycket. Hej och hjärtligt välkomna. Peter Esse heter jag och idag så ska vi prata om Sonos Roam. Lätt att säga fel. Sonos Move där. Sonos Move är ju den större högtalaren som har varit den enda bärbara högtalaren i Sonos-segmentet fram tills nu när vi då har alltså Sonos Roam. Och må tro att jag har strövat runt i bygden, i skogen, till och med tappat den i en bäck. Tack, IP-klassning där, IP67. Det betyder att den kan vara under 1 meter vatten i upp till 30 minuter är den byggd för. Detta är ju dock rent vatten och inte nödvändigtvis en smutsig bäck då ska sägas. Medan 6an i 67 står för dammskydd och det har jag satt den på prov på. Jag har grillat här hemma, jag har grillat ute bland stugan. Jag har haft med den inomhus, haft lite partaj och jag har också suttit här ute och frusit med den. Samt tagit ett och annat bad. Mycket volym ska in i badkaren. Och jag var ganska svag inställd till den här krabaten fram tills jag faktiskt fick det i min hand. Och det är inte helt ovanligt att jag liksom inte nödvändigtvis förstår produkten så som den presenteras. Varför skulle jag vilja ha med högtalare ut i skogen? Då är det väl naturen och fågelkvittet som jag är ute efter kanske. Samtidigt som jag har liksom så här musik i bakgrunden när man sitter och pratar. Det är väl inte så ofta jag vill ha det egentligen. Och vill jag ha det så... Den här är inte riktigt gjord för den här typen av bakgrundsljud. Så det är väl egentligen den enda kritiken jag har mot ljudet. Det kan liksom dista lite beroende på om man spelar. Till exempel jag provade Duran Duran A View to a Kill. Svårt där med gitarrerna. Och även New Order Through Face. Även där distar gitarrerna väldigt mycket. Alltså inte dista som i att ljudet blir dåligt. Utan mer att den typen av distade gitarrer ger en lite kakburkseffekt. Och i alla andra sammanhang så levererar den här ett ljud utöver det vanliga. Förstå nu skillnaden på en bärbar högtalare för 2000 kronor i den här storleken och Sonos Play One till exempel SL som inte kostar jättemycket mer. Det är klart att det sistnämnda där låter bättre, men den är ju också fast på sin position medan den här då följer med lite överallt. Och det är just det den har gjort. Den är så enkel att bara ha i handen så här och det skapar då möjligheter. Jag tänker jag ska visa hur stor den är jämfört med övriga Sonos produkter här inne. Och här har vi då Sonos 5. Inte så stor. Det går 2 Roam på en 5 på höjden och sen så har vi på bredden så har vi ungefär en då. När jag ändå står här nära en högtalare så ska jag sätta igång låt. Och sen hålla inne play-knappen. Så tar 5 över tillsammans med sin kompis stereoparet där borta. Jag kan ta tillbaka ljudet. Och gå iväg. Sonos Beam. Sonos Arc som inte ens får plats hela i filmen. Sonos One. Lite högre till och med. Tyvärr går det inte att använda Sonos Roam som bakhögtalare. Det hade ju varit helt... Gör med dig där. Legendariskt. Jag är helt övertygad om att det kommer en mjukvaruuppdatering. Helt övertygad. Och så här stor är Sonos Roam bredvid Sonos Move. Det är viss skillnad i vikt också. Den här väger då, Sonos Move väger 3 kilo. Sonos Roam väger bara 430 gram. Det är en stor skillnad. Vi har också då 16-17 cm hög. Och här är vi då 24 cm. Medan den är då 12,6 cm bred. Vilket då är ungefär samma höjd som, eller bredd som
Sonos Roam. Det är också en viss prisskillnad. Vi har Sonos Roam då som sagt för 2000 kronor. Och vi har då Sonos Move som kostar 3 500. Jag har däremot valt Sonos Roam i nästan alla sammanhang. Den är liksom, Moven är ju en stationär högtalare som vi kan flytta mellan platser mer. Alltså här mellan köket och stå ut och grilla kanske. Men sen står den där och ser lite dum ut för att jag har liksom inte musik igång när det kommer folk och så ska stå och snacka. Inte heller när vi sitter och pratar i ett sällskap. Då har jag svårt faktiskt att ha musik i bakgrunden. Men skulle man vilja ha det, då är det faktiskt Sonos Move som vinner. För den har lite lättare att kombinera det här sålet som ett gäng människor för med lite bakgrundsmusik som Sonos Roam faktiskt inte alls klarar. Det blir inte så harmoniskt. Så där har vi ju lite sådana saker. Sen, nu har jag redan konstaterat att jag tar inte med Sonos Roam ut i bygden och strövar så. Men skulle jag göra det så är det ju Roam. För att Sonos Move är inte, liksom, det går bara inte runt på den 3 kilos klumpen. Sonos Roam kan man ju bara liksom ta med och lägga i bilen mellan sätena. Liksom, det är inga konstigheter medan Moven måste packas då. Sen är det ju lite så här, tar man med den till en stuga i ett stugområde så... Ja, det vet i tusan om man vågar spela så högt på Sonos Moven ändå. För att det är ju småbarnsfamiljer som är runt omkring. Det var likadant när vi satt och grillade här mitt i det här området så kändes det som att teoretiskt sett skulle ju Moven funka bättre. Men Sonos Roam känns liksom lite mer dimensionerad för det ögonblicket. Jag ska jämföra med en högtalare till. För här står den vita Roamen och laddar på en tredjeparts induktionsladdare. Här är fördel svart om man har med den mycket. För det vita blir skiten. Och det här materialet känns som att den liksom gärna... Det kommer att sätta sig. Särskilt om jag har haft med denna på min grillning häromdagen. För IP-klassning gäller väl tändvätska också va? Rent vatten och tändvätska. Vi laddar dem med hjälp av USB-C. Det följer med en kabel men ingen själva laddare i väggen. Utan det får vi använda när vi redan har. Eller med fördel då vilken induktionsladdare som helst. Vi kan köpa till Sonos egna för 500 riksdaler. Då blir den så. Men tycker jag är lite... Hallå, släpp! Får vi göra så här. Då är det faktiskt lite bättre att bara så. Men trots all mobilitet så är det inte det som gör att jag faktiskt kommer satsa på inte bara en utan 2 Sonos Roam. Utan det är den här andra högtalaren. Ja, inte den vita då utan att det är en stereopar av 2 stycken. Den Sonos Roamen ihop med den. Så har vi då vårt stereopar och det är ju så enkelt att koppla samman dem. Det är bara att ta appen, installera den andra och sen gå under den första Roamen och trycka lägg till stereopar. Och då har du inte något som helst problem med någon burkighet eller liknande. Inte ens när du spelar A View to a Kill med Duran Duran. Då i stereopar så tror jag att man har de mest prisvärda högtalarna som det faktiskt går att få. Inte bara Sonos utan generellt sett. De slår naturligtvis Sonos Move då i mobilitet. Och det gör att det är bättre i de flesta fall. Utom vissa specifika sådana. De är inte bättre än Sonos One. Naturligtvis inte. Men de är nära nog. Särskilt i stereopar. Framförallt i stereopar så tror jag inte att de flesta helt vanliga kunder, konsumenter bryr sig så mycket. Medan om du är liksom ute efter att hela tiden ha bättre och bättre ljud och finjustera och liksom sådär. Ja men då har du ju Sonos 5 som du naturligtvis kan köra hög volym ända bort till grannen. Och du har bas som du kan inte ens koppla till en Sonos Sub. För att då liksom känns det som att dina inre organ likvidifieras. Och där har vi dem. Den andra grejen som jag nog skulle vilja ha så här när jag kopplat in dem i ett stereopar. Det är att om jag har dem kopplade till Sonos egna laddare. När jag då tog bort dem, då skulle den automatiskt avbryta det stereoparet. Så att när jag då kom ut på verandan, då går jag ju ut med vänster stereokanal. För att lösa det enklast i dagsläget, då får jag hålla in det här.
så blir den då en Bluetooth-högtalare. Och då ser ni att den blinkar blått där. Då helt plötsligt är den som en helt annan högtalare, så att då får vi para om den via Bluetooth här. Så hittar vi den. Och då är det inte längre Sonos Roam vi ska lyssna på via Spotify Connect, utan då är det den iPhonen som i sin tur är kopplad till den Sonos Roamen. Och vi kan ju då välja här uppe högtalare och TV. Men vi kan då inte längre välja den som en AirPlay 2-enhet som Sonos annars har stöd för. Till exempel som den nu då som är kvar inomhus. Och skillnaden är till exempel att när man väljer Bluetooth då går allt ljud ut. Som det ringer eller man sitter och tittar på något på YouTube eller vad som helst. Medan om man använder AirPlay 2-varianten, då är det bara själva musiken som går ut. Men jag tror det största problemet med Bluetooth, så där har vi egentligen kanske det tredje problemet och det som folk kommer ha mest problem med, det är att det är samma knapp för att sätta på och stänga av Sonos Roam som det är att aktivera Bluetooth-läge. Och det är då samma knapp som gör att vi ska hålla inne den 1, 2, max 3 sekunder för att komma igång med Bluetooth. Medan om vi håller inne den 1, 2, 3, 4, 5 så stängs då hela enheten av. Och nästa grej är att om den redan är uppkopplad med en telefon så med Bluetooth, då måste du stänga av den anslutningen på den telefonen, radera den helt, för att, i alla fall det är så jag har upptäckt eller märkt det, för att den här igen ska gå in i parningsläge. Om den har en telefon den är uppkopplad mot, så kommer den då inte göra det. Det är liksom samma hålla inne för att sätta igång Bluetooth och sätta igång parningsläge. Där hade det varit gentilt om det fanns en separat Bluetooth-knapp som vi tryckte på för att sätta igång Bluetooth och höll inne för att sätta igång Bluetooth parningsläge. Det är små saker, men det hade gjort det lite enklare. Sista jag vill nämna då är att play, pause, sänk, höja, av och på med micken. Och det, mina vänner, var Sonos Roam från Sonos. 2000 kronor. Ett otroligt välinitierat köp. Vill du beställa den nu så får du jättegärna använda affiliate-länkarna i beskrivningen. Jag vill också tacka till Tor Lindholm, min kollega och vän, som har lånat ut den vita Sonos Roamen som han gör i sin video för Teknikveckan. Min YouTube-kanal är ju inte en del av Teknikveckan längre och jag har då gjort den svarta och han har gjort den vita. Länk i beskrivningen till den, och så också även kanske Sveriges största Sonos-fan, otroligt opartiskt där. Marcus Attefors på 99 Mac och Macradion YouTube. Så även han får en länk till sin gigantiskt långa video. Om du tyckte den här var lite för kort så har du 2 andra väldigt mycket längre videor att titta på efter detta. Ha det gott, så hörs vi, ses vi. Hej!